Det är kväll och vi har haft vår första rymmande get i år på Tarvagård. Här kommer Elof så vackert gåendes fast på fel sida stängslet. Eh, ja. Hej på dig! Ska vi hämta lite foder åt dig? Vad gör du på den sidan? Du har hoppat över där. Det syns ju tydligt i alla fall. Han har alltså hoppat över den där tråden. Det syntes väldigt, väldigt tydligt. Det blir spännande utmaning att se hur vi får tag på dig då. morgon och välkommen till en ny vlogg och video här på Tarvagård. Niklas Tarvainen heter jag som sagt och en av vägarna här till gården. Ja, vad säger man? Vi hade ju som sagt eh, en bock som rymde igår kväll. Eh, men det gick faktiskt bra för innan. Eh, det var inga problem alls utan jag bara närmade mig honom så hoppade han in i hagen igen. Eh, det de har gjort är liksom att de har stått på staketet och liksom tryckt ner eh, plåtstängslet för att sedan hoppa mellan stängslet och tråden. Så att, eh, ja, och som sagt, elen har ju gått sönder på det här stängslet och vi måste lösa det här pronto, pronto. Eh, det kommer nytt stängsel idag bland annat, eh, nytt aggregat, men jag tror egentligen bara att det är linan, eh, alltså eltråden som krånglar på det här stängslet som de har just nu. Så att, ja, vi måste försöka lösa det här så snabbt som möjligt här. Ja, Malin är ju jobba så att det är svårt att göra något själv på den biten. Det brukar vara bra att vara två stycken. Men men, det, hittills har de ju hållit sig i morse i den hage de har så att det känns ju riktigt bra. I övrigt så mår ju alla andra djur superbra. Och det här med grisarna, det funkar ju också riktigt bra att ha dem där ute i hagen. De håller sig innan för linan. Eh, de betar runt, gör jobbet som de ska ute på våran åker. Så att det är riktiga maskiner just nu. Alltså, ja, ekologiska traktorer eller vad man säger. Nej, eh, men det funkar skitbra. De gör verkligen det jobb de ska. Välkomna till ett eh, litet kaos här inne eh, i Tarvagårds boningshus. Här håller vi på att eh, förbereda inför en loppis som vi ska stå på. Och idag är det ju som sagt torsdag och det är på lördag den här loppisen är. Och loppisen är ju kan man säga till förmån för Malin och eh, det, där hon har stallet helt enkelt. Så att liksom stallets eh, hästverksamhet eller vad man säger. Så att det kommer säljas lite fika, vi kommer stå där och sälja lite ägg och även lite loppisgrejer. Och, ja, det är några andra knallar som är där och eh, säljer lite grann också. Så att, eh, det är väl det som är planen nu, då, att försöka plocka ihop så mycket som möjligt så att vi har lite grann att sälja där borta. Det går lite halvdåligt för oss på Tarvagård nu, för nu har vi den andra geten utanför istället för den grå geten som nu är innanför. Så det här går lite halvdåligt för oss. Ja ni, det här med jätterna det vart ju minst sagt spännande. Eh, idag är det ju en ny dag här på Tarvagård och jag är inne i lagorn och just nu så ser det ut så här hos jätterna. Här står nu Ralf och Elof eh, inhängnade i gamla grisboxen. Eh, och eh, ja, tillfällig lösning i och med att eh, de inte ska hoppa över så var jag tvungen att smälla upp lite provisoriskt nät runt om hela. Just nu så går det inte att ha dem ute för de rymmer konstant hela tiden. Så att vi måste bygga ut sommarhagen och få till det för att ni två ska stanna där ni hör hemma, innanför stängslet och inte utanför. Och det är ju så med jätter att när de väl har fått för sig att rymma, då är det kört. Då rymmer de hela tiden. Och igår, de var nere på vägen. Eh, de höll typ halvt på att klättra upp på bilarna. Eh, de var nere vid vår farstubro, var nästan på väg in i bostadshuset en sväng där. Så att, eh, ja, nej. De får helt enkelt eh, stå instängda så här eh, ett tag. Så att eh, vi får bygga till hagen ordentligt så att de inte kan eh, ta sig ut. Nu sitter jag här vid kycklingarna här på morgonen också. Och som sagt, vi hade ju två kycklingar ute i buren i Lagon. Som kom någon dag tidigare. Och igår så satte vi ut ytterligare två kycklingar. De två kycklingarna var riktigt, riktigt svaga. En föddes med huvudet lite väl nedböjt och sådär. Men den har faktiskt börjat sträcka på huvudet. Eh, så det kändes ju positivt igår då när vi stoppade ut den i buren. Men eh, idag så är den också lite sådär svag och tänker att vi ger den väl någon timme till, Se om den återhämtar sig. Den är vid liv och den har pickat lite grann men den är, den är svag och den är, eh, ja, jag vet inte, det är någonting som inte känns riktigt, riktigt rätt. Men vi får väl se. 嗯。 Visst, nu sitter jag här hemma i soffan i boningshuset här på Tarvagård. Och Jag måste säga att gårdagens loppis gick faktiskt riktigt bra för vår del. Vi sålde väl för en 500 ungefär, vilket vi är riktigt nöjda med. Men det var ganska lite folk på den här loppisen. Vi hade inte så flyt med vädret. Det kom ju världens regnskur där och det, det gör ju att folk drar sig liksom för att ta sig ut. Så att det var ju betydligt mycket mindre folk det här året mot för vad vi hade förra året. och ja, Det mesta beror väl helt enkelt på vädret skulle jag tro. Annars så är ju både jag och Malin ganska slut idag. Malin fick ju ta hand om allt själv då igår kväll eftersom jag var iväg och spelade. Så jag var ute och spelade och så reste jag i fyra timmar också för att komma till och från spelningen. Så att man är lite trött och sliten idag men vi, vi piotar på med det som söndagen ger. Liksom. Malin håller på att på lite ute i trädgårdslandet. Vi vattnar lite blommor. Ja, vi, vi, vi gör liksom lite det vi känner för oss och så blir det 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 blir helt enkelt. Men vi ska ta och jobba på här på gården så kommer vi att ses i en kommande video. Så länge får ni ha det jättebra så hörs och ses vi. Glöm inte tumma upp och prenumerera på kanalen. Och tusen tack till alla nya prenumeranter. Vi ses i nästa video. Hejdå!